Hej, jag heter Patrik Karlsson och är chef för musikskolan och även för kultursatsningarna här i Kils kommun. I mitt jobb träffar jag många intressanta människor och jag tycker det är synd att inte alla får ta del av mina möten med dessa personer. Jag har valt att presentera mina helt personliga intervjuer med några av dessa människor och låta dem ta plats och få berätta lite om sin verksamhet och sina liv. Idag är jag på väg för att träffa Henrik Ernstsson, en konstnär och entreprenör. Jag jobbar från början då bara med skulptur och tekniken som jag använt under den större delen har det varit bronsgjutning då. Men jag har gått ifrån att bara gjuta brons till att göra originalen i trä eller i lera, papperslera. Oftast för det går en snabb teknik och då kan man bränna stora format, stora saker på något snabbt. Och då, i och med att man gör den tekniken så har formatet ingen begränsning egentligen. Henrik Ernstsson jobbar som konstnär med skulptur och grafik. Och de sista åren så har det blivit mycket 2 sekunders teckningar. 2-3 sekunder. Från möten eller från hönsgården och de här bilderna som jag bara fångar ögonblicket. Väldigt snabba skisser, inga detaljerade skisser. Utan det är bara fånga livet och ögonblicket. Och från att ha gått från vara bara skulptur en gång i tiden till att bli ta vara på skisserna. Det är faktiskt ganska roligt att trycka dem, att förmedla en känsla som är snabb. Jag började egentligen som rent fotograf. Och gjorde massor med gamla tekniker. Gamla foton. Alltså de här första, cyanotypier, oil print. Ja, alla de här gelatinprint-bilderna som... Och alla de här gamla teknikerna. Jag har nog inte de här. Gjorde jag under en lång period. Sen så helt plötsligt en dag så drog jag iväg på folkhögskola. Kort kurs. Och då hade jag, här ska jag göra skulptur. Bara från att ha gjort bilder, försökt avbilda folk. Alltså för att, så här är att avbilda folk är det svårt. Många går ut och fotograferar och tycker att det avbildar vi folk. Men du kommer inte innanför skalet. Att komma innanför skalet och få med ett uttryck är jättesvårt. Det finns väldigt få fotografer som gör det. Även idag. Så att... intryck, alltså du får en front, du kommer aldrig innanför. Du kommer aldrig innanför skalet på dem. Ser på många bilder. Jag kommer aldrig innanför. Men de som fungerade för mig, det var de här tomma miljöerna. Det tillsammans med gammal teknik fotograferar jag jättemycket tag. Tomma miljöer, men det här är ju 20 år sedan. Tomma miljöer.
Där jag sitter just nu, det är faktiskt min morfars gamla tomt, eller hus. Min mamma var född här. Sen hyrde vi ut den väldigt många år innan vi var tvungna att renovera huset. Ifall det inte skulle rasa ihop. Sen har det blivit naturligt. Jag hade bra kommunikation här. Och förut så var det en järnvägsstation här nere. Ända tills jag fick en sambo. Samma dag som hon skrev på pappret så la de ner järnvägsstationen. Den var riktigt tung. Samma dag som hon bestämde sig att flytta hit så lägger hon ner järnvägsstationen. Och då byggde ju livet på att man pendlar. Jag har alltså bott här ett par år utan att ha bil. Det är ju ganska så bra för att kunna bo på landet. Och inte ha bil. Men då hade man ingen familj eller någonting. Så järnvägskommunikationen var ju en av orsakerna. Det fanns överallt. Jag var ju första åren man jobbade så var jag borta 2/3 av alla helger på ett år. Och då tyckte jag det passade väldigt bra att bo. Ute på landet billigt, ja. Friheten, ja. Nära naturen, eftersom jag älskar naturen. Jag älskar att gå ut i skogen och gå. Åka skidor, jag älskar djur. Så det är ju de sakerna man är ute med mycket då. Så det är därför, det var egentligen därför jag blev kvar här ute. Bra kommunikation, mycket djur och natur runt omkring. Och inte den här stressen, fast jag älskar storstäderna. Fast det ska vara riktigt storstad med stor puls då. Så att det är ett tveeggat redskap man har. Och då är det väldigt skönt att komma hem ibland. När det är tyst och mörkt. Inga ljud runt omkring. Sen blev vi kvar här. Så det är lite grann tystnaden och närheten i naturen. Det är ju det.